Ja, vi har ju Kenneth Höje som lyckades hålla nollan i sin sista match för Djurgården. Och han svarar ju för en hel del fina räddningar idag också. Och det är klart att det är en speciell känsla för hans del. Mark Dempsey hyllas också för sitt jobb. Han kom in i somras efter att han sparkat Pelle Olsson, och nu kramas han om av Bosse Andersson här. Och där får killarna fan varandra ordentligt här. Och Bosse Andersson sa ju att det han skulle göra det var att se till att Djurgården 2017 ska spela allsvensk fotboll, och han lyckades med det uppdraget. Och nu får han också en tröja som jag tror får en alldeles speciell härlig plats i Mark Dempseys hjärta. Dempsey som faktiskt gjorde en match för Manchester United i Premier League. Nu ska vi också uppmärksamma Kenneth Höje. Stiger jublet när Kenneth Höje, som kom till Sverige från IK Stal till Elfsborg. Men sedan sommaren 2012 så har han spelat för Djurgården, och han får också förstås en tröja med 12 på. Och Höje som nu, som vi hörde i intervjun innan här, kommer att stanna kvar i Stockholm. Han ska bli bilförsäljare faktiskt. Och det där var ju en härlig avslutning för Höjes del. Dessutom gjorde han ju flera riktigt, riktigt vassa räddningar. Och allsvenskan blir en profil fattigare förstås när Höje lämnar. Men Djurgården har ju det välbeställt på målvaktssidan. Där finns ju Andreas Isaksson som kommer att vara huvudkeeper nästa säsong. Och där finns också Hampus Nilsson och Oskar Jonsson som utmanar om en plats i startelvan. Men Isaksson givetvis nummer ett om han är frisk och tillgänglig. Vad Mark Dempsey ska göra framöver, ja, det får vi väl se. Men han kommer ju närmast ifrån Norge, Haugesund. Han har ju också varit i Molde tidigare, så vi får se om det blir norskt även i fortsättningen för Mark Dempsey. Han har i alla fall, stärkt sina aktier framöver här när han har räddat Djurgården kvar i allsvenskan.